Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag så tänker jag att vi ska göra ett full face med ett av mina favoritmärken i hela världen, och det är Makeup Store. Det här är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Makeup Store. Och för er som inte vet det, sedan en ganska lång tid tillbaka så äger Lyko Makeup Store på heltid. Och de har nu gått in i en ny fas där de håller på att omstrukturera märket så att vi kan få den bästa kvaliteten på alla våra produkter. Och de har ju såklart behållit några utav Makeup Stores absolut bästa produkter. Och med det sagt så tänkte jag att vi skulle göra en perfekt sommarsminkning. Jag tänkte också att vi skulle fokusera på någonting som ni ofta ber om, nämligen en eyeliner tutorial. Exakt hur man gör sin eyeliner och vilka tips jag har att ge. Så att jag hoppas att ni är taggade på det. Utöver det så har jag några helt nya produkter som de har släppt, bland annat läppoljor och nya setting spray. Ni vet ju att Face Misten från Makeup Store är ju en kultprodukt som är svinbra. Men den här nya setting sprayen ska tydligen vara minst lika bra. Jag har faktiskt använt dem här några dagar, så jag har en åsikt, jag kommer till det. Men läppoljorna är redan, eller fortfarande, inplastade som ni ser. Så I am very excited. Så jag tror att vi kommer få se otroligt mycket nytt och spännande från Makeup Store den närmaste tiden, medan de liksom omstrukturerar lite grann. Utöver det som sagt så finns ju då Makeup Store på sin egen hemsida givetvis, men också på Lyko. Om ni använder koden Margareta20 så får ni 20% på allting från Makeup Store på Lyko. Och jag hoppas verkligen att ni är taggade, för det är jag. Så vi gör alltså en perfekt sommarsminkning med saker från Makeup Store, och vi ska fokusera på den lilla eyelinern. Okej, let's go. Okej, eftersom vi ska fokusera på eyelinern och så kommer jag göra min bas först idag. What a shocker. Jag ska dra upp min hand lite grann, eller armen lite grann. Och eftersom det är sommar vill jag ha en ganska lätt bas. Ett, för att jag tycker att det sitter finare och bättre när det är tunnare produkter, vet, när det är svettigt och så. Vi ska börja med någonting som jag har köpt ny för den här videon, för min såg bra crusty ut. Det här är Coverall Mix från Makeup Store, och det är ju typ deras mest kända produkt någonsin. Och den är lika bra nu som när jag var 15, och det tycker jag säger en hel del om produkten alltså. Det här är alltså ett färgkorrigerande hjul, inte nödvändigtvis liksom en vad ska man säga, concealer, eller alltså det är det ju, men det är också ett färgkorrigerande hjul, och det är en typ mer beige tonen. Den här finns också en mörkare variant. Det är en laxfärgad och en som ska vara lite mer oliv eller grön för att slå bort rött, mörkt under ögonen och så vidare, och sen då för att kunna mixa dem till din egen. Och så här på somrarna, jag tar en liten kompakt borste, det tycker jag funkar bäst först. Så här på somrarna är en sån här typ av produkt allra godast alltså. För att det gör att du kan ta ett så mycket tunnare lager av foundation och så, om du liksom slår bort den här mörkheten och så först. Nyckeln med den här produkten, värma upp den. Jag tycker definitivt att den funkar bättre med fingrarna, men jag har långa naglar. Eller en borste snarare än, svamp eller så. Givetvis kan du använda den med en svamp, men värmen liksom som den här ger, friktionen slash vingarna, är unmatched. Och kolla bara direkt, jag har alltså bara lagt lite här nu då runt ögat, ja precis, jag bara runt ögat. Och man ser ju ungefär 6 miljoner procent piggare ut. Det här är också en dunderprodukt när det kommer till att man vill ha lite smink på ansiktet. Den här går definitivt också att använda på sin egen hand. Den liksom viktigaste med den här är ändå att du använder tunna lager, inga tjocka lager. Och det ska inte heller synas att du har färgkorrigeringen, alltså jag ska kunna gå ut så här liksom. Jag bara sluter av den här lite grann, och sen tar jag lite grann av den här gröna. Jag är ju väldigt van att jobba med den här, för er som inte vet det, och det vet ni kanske vid det här laget, för jag har gjort så många videor med Makeup Store på min kanal. Jag har ju tidigare varit butikschef på Makeup Store. Jag kan hela Makeup Stores sortiment. Oj, nu tog jag lite av den orangea, det var inte meningen. Jag är mer än gröna, alltså på alla röda områden. Jag har alltså varit butikschef på Makeup Store, jag kan allting om alla produkter. Jag har använt dem oändligt mycket, och jag har sminkat med Makeup Stores produkter. Både när jag har frilansat som makeupartist själv, men också sminkat i butik och så. Och jag tycker genuint att Makeup Store är ett svinbra märke. Så I am very excited about it, punkt. Och jag tycker att det är så roligt att Makeup Store finns hos Lyko, och att de ger märket lite nytt liv. För det var verkligen välbehövligt. Jag jobbade med Makeup Store egentligen till slutet liksom. Och ända tills Lyko köpte upp Makeup Store. Och ja. Så himla spännande. Ser ni här nu då vad otroligt mycket fräschare jag ser ut än vad jag gjorde för några minuter sen. Jag tar alltid fingrarna lite sen. Och liksom, nu var jag inte så jättevarm om händerna för att jag har fläkten igång här bredvid, men
ändå bara jobbar in det ordentligt. Och den här produkten ska verkligen inte synas på huden när du har applicerat den. Och det tycker inte jag heller att den gör. Det ser verkligen ut som att jag har absolut inget smink på huden. Och det är nyckeln med den. Sjukt bra, väldigt billig, otroligt dryg. Man tänker att det inte är så mycket produkt, men alltså, om du tar slut på den här innan den tar, alltså, innan den blir dålig, eller om man ska säga, innan den liksom går ut i tid, då är du imponerande alltså. Den är löjligt bra. Och ett absolut måste i varje makeupartists väska tycker jag. Det är fortfarande verkligen den bästa color correctern skulle jag säga, för hela ansiktet då, på marknaden. Slut rantat om coverall mixen, but it's amazing. Sen kommer vi då till lätt bas. Makeup Store har flera stycken baser, men min favorit har alltid varit Sculpt Excellence. Grejen med Sculpt Excellence dock är att den är väldigt fulltäckande. Och jag känner inte riktigt att jag behöver det, så jag kommer ta 1,5 pump. Jag har också min lite ljusare färg, för jag var ju som sagt inte, jag har pratat om det i några videor, inte beredd på att jag skulle få så mycket färg i år. Men ungefär 1,5 pump. Sen kommer jag ta en av mina andra favoritprodukter från Makeup Store. Och det här är Strobe Glow. Och den det här är i färgen Aspen. Och det är en liquid highlighter helt enkelt. Och den är lite mer, vad ska man säga, den är lite mer rosa i tonen. Och jag tar ungefär vad motsvarar ett, inte riktigt ett helt pump. Och blandar ihop de här. Det ger mer lyster. Och det ger mer, alltså den, vad ska man säga, vet vad, jag tror jag faktiskt ska ta lite till. Det var nog lite snål. Och den ger mer lyster givetvis för att det är en highlighter. Men den också liksom, vad heter det då? Smetar liksom ut, vad heter det? Tunnar ut den foundationen. Och foundationen sitter ju otroligt fint på egen hand. Och har en väldigt fin täckningsgrad. Men så här på sommarna som sagt, jag vill inte ha så mycket täckning. Jag säger det, jag har äntrat min vad heter det? Gud. Det är crickets här inne i hjärnan nu bara. Jag har entered my natural makeup era. Och jag blir ännu mer så alltid på somrarna. Jag vet inte varför, det är bara så jävla snyggt och classy. Kolla här, vad den här är fin. Nej men den här foundationen är verkligen enormt fin. Både på egen hand men också så här som en lättare bas. Jag kan också säga att vill jag ha en lite, vad ska man säga, lättare bas som sitter hela dagen, så är ju också deras Soft Touch Foundation ljuvlig. Men jag är ju verkligen en Sculpt Excellence kind of girl alltså. Den är så fin. Och kolla nu bara vad fräsch min hud ser ut. Ni kan inte säga att den inte ser 10 miljoner procent fräsch ut. Och kom ihåg då att jag får ju också ett helt annat lyster i basen när jag har blurrat in en liquid highlighter i. Och det kan också se lite glittrigt ut i fel ljus. Det kan vara värt då liksom notera. Jag har inget problem med det. Men om man inte vill ha skimret men ändå vill, vad ska man säga, blöta ut den eller spä ut foundationen som är högtäckande, så kör bara en hudkräm i. Och det har Makeup Store också flera stycken superfina, om ni i sugna på det. Men jag gillar som sagt den här superlystriga, fräscha looken. I'm all about that. Och vill man nu då, och vill täcka någonting mer, så kan man ju givetvis ta den här typ lite mer beige, eller vad man ska säga, min hudton kind of färg, och täcka lite. Men jag känner inte att jag vill det, utan jag har ju som sagt äntrat min natural makeup era. En av mina favoritprodukter någonsin från Makeup Store, jag vet inte hur många videor vi har pratat om det här, är det kompakta pudret. Det här är alltså deras compact powder i translucent. Finns också i färgade varianter, men det är translucent som är the best. Och jag tycker de här är svinbra. Jag vill inte ha så mycket matt, så jag tar liksom inte så mycket. Men lite på en puderpuff bara, precis här i mitten av mitt ansikte, för att jag vill inte svettas bort basen dirr. Och sen också, eftersom jag inte kommer ha någon ögonskuggsbas, och det kommer jag snart visa varför. Vi är ju som sagt low maintenance, vi ska ut på beach club och bara, okej, det ska vi inte, jag ska sitta i soffan sen, men ni förstår. Så vill jag ändå att allt ska sitta, och concealern med lite puder i, det gör jobbet så att säga. Svinbra puder, också enormt bra om ni är betydligt mer oljiga än mig. För att den här går jättefint att applicera på sminket, vet, om och om igen under dagen. Och i många, många år så var det här ett av mina mest använda puder liksom. Och som sagt, det finns ju en hel hög Makeup Store videor om ni är mer sugna på märket på min kanal. Då är det bara gå in och söka på lilla Makeup Store, så får ni all the deeds så att säga.
Innan jag fortsätter någonting, så när jag vill att sminket ska hålla extremt bra på sommaren, så kör jag alltid ett lager med setting spray ungefär i det här steget, alltså direkt efter foundation-ish, eller nu då efter puder då, som idag. Och Makeup Store har släppt 2 stycken nya setting sprays, och de här är nya för mig. Jag har dock inte, det här är inte första gången jag använder dem, utan jag har använt dem några dagar. Det finns en som är mer matt och en som heter shiny, och det tycker jag är ett jättebra förklaring, för det är precis vad det är. Jag skulle säga dock att den matta är liksom inte, vad ska man säga, den är inte matt som att ni kommer bli nermattade, men ni kommer inte få någon extra lyster. Tänk lite Urban Decay All Nighter original liksom. Det är lite den viben på strukturen, och också den här som jag kommer använda i sommar, tror jag. Däremot shiny ger er en fin lyster. Det är ingen typ av så här, jag har inte upplevt någon typ av glitter eller shine, utan, eller jo shine, men inte glitter eller liksom någon korn på huden, utan bara slick liksom, eller vad man ska säga. Väldigt svårt att förklara. Jag tycker att de här är riktigt, riktigt trevliga. Men jag kommer köra på den matta, för att jag känner att jag kommer få tillräckligt mycket lyster, speciellt när vi använder bronsen, som vi snart ska prata om. Så jag mistar på här. Och ni känner mig, jag älskar att mista ordentligt. Och som ni kanske ser, jag ska säga här, så är misten super, fläkten är där så det flyger lite ditåt, men ni förstår, den har en super super fin mist, får inte ont i ögonen, irriterar inte, smakar inte illa. I absolutely love it. Och eftersom jag gillar att dränka min hud, så kan man trycka in lite om man vill i huden, eller så bara låter man det torka ordentligt, men det har inte jag tid eller ork eller tålamod för. Det här är för övrigt en svamp från Makeup Store som är ljuvliga. De har varit ute i lager eller jättelänge, och jag vet faktiskt inte riktigt hur verktygssituationen kommer se ut på Makeup Store, men de här svarta svamparna, den här och typ en mer traditionell form, är några utav marknadens bästa svampar. Alltså ärligt talat, handen på hjärtat, typ det bästa ever. Men de har ju inte funnits i lager på typ ett år, så jag hoppas verkligen att de kommer tillbaka. De har släppt små svampar nu, typ såna här storlek på svampar, men jag tycker det är så svårt att göra hela basen med det givetvis, så jag är kvar på de här. Men det är dags att slänga de här, alltså de börjar bli crusty, men jag älskar dem så mycket, de är så mjuka och så bra. Okej, alltså nu ska vi då prata om, jag tror ärligt talat, den produkten som jag rekommenderat längst tid ifrån Makeup Store typ, som flest utav er har köpt och varit nöjda med. Och om ni har gjort det här någon gång, inte på min rådan, utan du har bara testat den här produkten och tycker om den, så lämna en kommentar, för att det här behöver folk hålla koll på. Och det här är så mycket före sin tid. Nu för tiden finns det här i massa varianter, men det här är så mycket före sin tid att ni kan inte förstå. Det här är Makeup Stores Wonder Powder, och det här är i färgen Gobi. Och den här kommer jag att använda som en bronzer idag. Och den här är egentligen ett lystergivande setting spray. Det här är alltså ett mineralpuder som har alltså då naturlig lyster i sig, som lämnar ett jättefint, det är ett setting powder så du kan använda det som det, ett jättefint lystergivet resultat. Och den här i färgen Gobi, jag har färgen Sinai, eller har haft i alla fall, jag brukar inte använda den så jättemycket längre. Alltså den här är med forever, men Sinai har inte jag använt, alltså jag använder inte dem så regelbundet längre, men det är den färgen som jag har använt längst i alla fall, om ni vill ha en referenspunkt. Men det här är alltså, den här har funnits, jag vet inte hur länge, den har funnits så länge i Makeup Stores sortiment, och det här är liksom så mycket före sin tid, och det håller fortfarande. Det här är så himla bra, och det är som sagt ett, vi ska se här bara om jag kan ha en bra, de har gjort de förpackningen för övrigt, vilket är helt fantastiskt. Det här är alltså, så här ser den ut, det är ett litet lock liksom på insidan, och sen är det här mesh grejen. Och jag har egentligen en absolut favoritpensel ifrån Makeup Store till det här pudret, men jag kan inte för livet hitta den. Och det är deras stora puderborste liksom. Här är nyckeln, en stor fluffig pensel, jag ska se här vad jag har något annat. Alltså, en stor fluffig pensel är liksom nyckeln, skitsamma vad det är för märke. Makeup Store har en helt ljuvlig, och jag har min här någonstans. Men det jag gör helt enkelt är att jag doppar i ordentligt så här. Och sen tar jag locket som är perfekt då, och jobbar in i penseln. Det känns, nu är det lite messy ser ut som, men det är bara för att fläkten är här precis. Men här är det viktiga, att man jobbar in i penseln så att ni inte får för mycket färg. Men det här är liksom den mest ljuvliga sommarbronsen, alltså ni kan inte förstå. Och sen jobbar jag väldigt, vad ska man säga, löst med penseln. Produkten ska alltså vara i penseln. Nu ska vi se om jag kan ta bort, jag har limmat fast min lugg lite här med hårspray. Men jag skulle vilja ha in bronsen här utan att få brunt i håret, för att jag är ju blond där. Men alltså det här är legit något utav det bästa som finns i bronzerväg. Alltså jag kan inte
Jag kan inte förklara för er hur bra Gobi är. Och det finns ju givetvis mörkare färger som man kan använda som bronzer om man har en mörkare hudton än vad jag har. Tyvärr så kommer inte jag ihåg alla namnen, men de mörka färgerna generellt är otroligt fina som bronzer. Eller som såklart som setting spray, eller som setting spray nu du. Som setting powder om du har en mörkare komplexen såklart. Men den här bara, kolla bara min hud. Alltså jag måste använda de här mycket mycket mer. Men man blir liksom lite såhär, du vet, hemmablind med att man testar så mycket smink och sånt som jag gör. Att man liksom glömmer bort sina favoriter lite, men mängden burkar som jag har gått igenom med Gobi, alltså det var min största så här. Jag skickade ett mail, vet jag, till Lyko när de köpte makeup store och bara, tar ni bort Gobi nu när ni har köpt makeup store, då är det friendship over. Och här är vi nu, Gobi är här. Och sen då i alla fall så häller jag bara över produkten igen i lilla locket. Åh, jag ska faktiskt sätta på den här lilla grejen på insidan. Och så stänger jag lilla burken. Och det här är liksom, åh, jag kan inte beskriva med ord hur mycket som jag tycker om den här ifrån makeup store. Det är liksom, det är ljuvligt, tycker ni inte? Och ser ni då, jag har ju så sjukt fin lyster, men ingen typ av glitter typ, utan den har den här. Har ni någonsin använt ett mineralpuder så vet ni vilken typ av lyster som jag har. Det är liksom som en naturlig lyster liksom. Det är inte ilagt något glitter eller skimmer på det sättet, utan mineralerna ser helt enkelt ut så när de är crushed up. And I love it, it's so nice. Jag blir typ nyförälskad när jag pratar om det här, cause it's so good. Makeup store har ju också massor av fina rouge, och jag valde ett med färg som jag liksom kände passade till min vibb idag. Det här är deras duo blush, lovely. Och det är en skimrig del och en matt del. Och jag brukar bara ta på samma pensel som jag använder bronzen, bara blanda ihop dem lite så att det finns på samma allting. Slå bort och sen duttar jag bara lite. Jag vill ha den här väldigt bronsiga känslan idag. Men jag gillar att lägga till det här lite, du vet, som att man ser ut nästan som att man är lite solbränd. Hänger ni med på vibben? Och jag tycker det är så fint. Alltså inte att vara solbränd, eller ni fattar, men liksom vibben fast hälsosamt, förstår ni? There's no sun here. Åh, det ser så fräsch ut! Och sen alltid, ju vet ni, jag går ju alltid över med svampen, det spelar ingen roll om det är puder eller inte. Lätt på handen är nyckeln, den plockar upp all överbliven produkt och den bländar allting till perfection, om jag får säga så, myself. Jag ska visa er eyeliner nu, men innan jag gör det så vill jag bara rätta till mina bryn. Och det är faktiskt ett ganska bra tips när det kommer till att göra eyeliner perfekt. Att det är svårt att matcha sin eyeliner korrekt med ditt ansikte och din ansiktsform utan att göra dina bryn. Och det är helt enkelt för att du får en annan ansiktsform när du gör dina bryn. Och ni vet att jag är all about brynvax och sådär, men ska jag använda ett bryngelé så finns det några stycken på marknaden som jag tycker är bra. Och Brow Set Fixie från Makeup Store är ett sånt bryngelé. Och som sagt, jag kan inte få, alltså för det första, kolla vad bra den här penseln är. Den är så liten och bra. Och för det första så vill jag säga det, att man kan inte få riktigt, ni vet, den här laminerade looken som jag gillar. Men brynen går ingenstans med den här bryngelén. Och jag borstar upp dem så gott jag kan. Jag behöver inte heller, speciellt inte när jag ska göra en lite mer, ni vet, mjuk look, sommar, kishu, så känner jag kanske att jag inte vill ha, ni vet, all of that. Alltså, ibland, som sagt, jag tror att jag äntrar min clean girl, och jag hatar det uttrycket, men jag tror att jag äntrar min less makeup more, yeah. Jag vet inte, jag gillar helt plötsligt lite mindre smink, eller det är lika mycket smink, det ser bara ut som att det är lite mindre. Och jag borstar i alla fall upp, och den här borsten är, den är grym. Och den har alltid, den har varit i en annan förpackning förut, men den här bryngelén är ljuvlig. Så jag sätter dem helt enkelt på, sen så brukar jag bara putta upp framsidan lite så jag ser lite busig ut bara. Inte för strukturerad, ni vet, det är inte magisens grej. Supertrevligt bryngelé. Och innan vi gör eyelinern så vill jag bara göra en superenkel ögonskugga. Och det är bara för att jag ett vill ha en liten bas på det. Plus att jag känner att jag är ju en skimmer kind of girl. Jag älskar skimmer och makeup står ju jättefina. Ni har hört mig prata om Weet 10 000 gånger. De här nya förpackningarna är så himla fina förresten. Ni har hört mig prata om Weet 10 000 gånger. Jag kommer också använda den här som highlighter. Vet ni vad, jag kan göra den nu. Det här är alltså en ögonskugga från början. Den heter, det är deras Moon Shadows. Och det här är från Weet. Och jag har den här fortfarande i stor storlek och den andra lilla storleken och så. Och den här är den perfekta, om jag skulle göra en egen highlighter så är det, då skulle jag ge den här till företaget som jag skulle, eller om jag tar fram den själv. Och så skulle jag säga, den här färgen vill jag ha,
den här formulan vill jag ha. Make it work, I don't care. Och ni ser ju bara, den här ger illusionen av den finaste highlighten på min hudton. Och de här moonshadowsarna generellt är ju enormt fina. Som sagt, den här pratar jag om i stort sett i varje makeup store video jag någonsin har gjort. Men de har ju då en hel del, alltså de har så mycket olika såna här formler på ögonskuggor. Men det här är diamond eyeshadow såna. Och de är, i brist på bättre så är de lite mer, ja, jag skulle säga att basen är lite mer transparent. Och tanken är då, jag har tre stycken av mina favoritfärger här. Och det här är som sagt tre stycken helt nya förpackningar. Men jag har de här allihopa tre i, jag ska se om jag kan visa upp dem, alla tre i typ förra förpackningen då. Och nu ska vi se om jag kommer ihåg, nej jag vågar inte chansa vad de heter. Nu ska vi se, det är Glitz som är den här lite mörkare. Och sen är den som är lite ljusare, heter Blaze. Och då heter ju sista Glimmer. Och ni ska få se här nu då, jag bara lägger, åh, kolla. Kolla, okej. Jag kör, den där ska jag ha idag. Åh jävlar vad ska den idag. Jag ska visa vad jag menar. Ni ser så här på, I'm excited. Alltså det här är så fint. Det är så fint. Jag kan inte beskriva med ord så fint det är. Okej, okay. Så här är det då alltså. Och jag visar nu då genom att bara dra dem fram och tillbaka lite så att ni ser. De har liksom inte en, om jag gör så här så ser ni dem nästan inte, förstår ni? Utan det är liksom ljusreflekterande och härligt. Och de har liksom inte en färgad bas på det sättet som många skimriga ögonskuggor har. Och det gör att det ger en helt sjukt fin illusion på ögonen. Det är också otroligt svårt att göra fel. Det här är så bulletproof så att det går inte. Jag kommer använda mitten idag. Och varför? Jo, för att det här är min favorit. Och det här är då alltså Diamond Eyeshadow i Blaze. Och mängden brudar jag har sminkat med denna ögonskugga. You guys will see. Jag tar bara en platt pensel. Jag ska ta en ren sådan. Jag ska bara hitta en ren sådan. Helt ren pensel. Och sen tar jag då den här. Det går också jättebra med fingrarna. De här är så fina med fingrarna. Och sen bara kolla. Nej. Tänker, du vet, du ska gifta dig. Eller din vän ska gifta dig. Eller din mamma ska gifta sig. Och så gifter de sig med den här på ögonlocket. Nej men ni ser ju. Och de är så lätta att jobba med. De är så lätta att packa på, du kan ha betydligt mindre, du kan ha betydligt mer. Alltså man kan packa på dem mer så att de är ännu mer. Men jag börjar i alla fall bara med en platt pensel, eller fingrarna. Fingrarna går faktiskt alldeles utmärkt, faktiskt föredrar det om du inte har långa ass-klor som jag. Och sen då, tar jag bara en stor fluffig pensel och rör kanterna fram och tillbaka. Det är inte mer avancerat än så, det är bara för att jag vill ha en mjuk kant längst upp. Och vi vill ju att det här ska bli illusionen av det perfekta ögat. Ja men snälla, tänk er det här. Lite sotning i ytterkanten och sen så är ni done för bröllop alltså. Shit pommes vad de här är fina, okej. Okay. Halleluja. Så vill ni ha svin enkel ögonskugga som alltid funkar så rekommenderar jag verkligen de här. Och passa på att köpa vit för tusan. Det är, kolla på mina kinder. Boop, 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 boop. Kolla mitt hår här bakom. Jag brukar inte ha en vanlig tofs så mycket men jag har fått så långt hår nu. Tut, tut, tut. Ja, så är det med det. Nu. Är det dags. Okej, nu ska vi prata eyeliner. Eyeliner är svårt. Det är ingen som förväntar sig att ni ska vara proffs på en natt. Det finns också tusen olika sätt att applicera eyeliner på. Flytande eyeliner, kak eyeliner, vilken är fantastisk för makeup store för övrigt. Gel eyeliner, med ögonskugga, you name it. Men det enklaste sättet är en penna, tycker jag. Och det här är alltså en fälttipppenna. Den är lång, den är böjlig, den är flexibel och den håller fantastisk fin form över tid. Så det här är absolut ett jättebra alternativ till ett väldigt bra pris om ni vill ha en bra eyeliner som sitter bra. Och nu ska jag göra det här så pedagogiskt jag kan. Det finns några saker som ni ska tänka på. Det är att ni ska försöka att slappna av. Det är jättesvårt att göra en eyeliner om du liksom ser galen ut. Alltså, för att då vet du inte hur eyelinern kommer se ut i slutet. Superbra tips. En bra eyeliner som inte är uttorkad är också superviktigt. För ni kommer ha så himla svårt att få eyelinern jämn och rak och så. Om den inte liksom är blöt och fräsch liksom. Sedan kan jag också säga det att eyeliners precis som mascaror har ett ganska kort levnads liksom tid. Det står 6 månader på de flesta mascaror och de flesta eyeliners. Jag skulle säga att använder ni dem något sån här rimligt så kommer de att ta slut innan dess. Eller rimligt menar jag om ni använder dem något sån här liksom regelbundet. Hur som helst då så finns det några tips. Jag kommer göra på ena ögat sen gör jag det andra.
någon annan eller så på offscreen. Det som jag brukar tänka på det är att det första ni ska göra är, jag brukar gilla att börja med själva vingen på eyelinen och inte själva strecket. Varför? För det är mycket lättare att få rätt vinkel. Ni ska följa vaggan utav ert öga. Alla ser vi olika ut, alla kommer kunna göra olika eyeliners. Så det här är verkligen bara tips på hur ni ska komma igång. Men att följa vaggan på det undre ögat och inte det övre är superviktigt. Därför också jag föredrar att göra vingen först och inte själva randen liksom. Och då brukar jag helt enkelt, när jag har övat innan, vi ska se så här så att ni är i fokus. Jag ska hålla för så att den här inte tar fokus. Så tar jag då vingen så här. Alltså jag följer liksom med eyeliner så. Och sen lägger jag den här och bara drar ut. Det behöver inte vara perfekt direkt. Ni kan tänka då hur långt upp ska ni dra. Ni ska följa vaggan och den sista delen på ert ögonbryn kan man tänka som en liten guideline. Sen fixar jag då till den här. Jag gillar att ha en liten puff på ansiktet. Och varför? Jo, det är för att jag ska få mer stabilitet mot ansiktet. Förstår ni att jag ska kunna hålla emot lite så här. Jag drar till den där. Jag brukar också försöka hålla andan precis när jag drar. Det är ju bara ett eller två andetag, men det är tillräckligt för att det inte ska skaka så mycket. Där ser ni då en perfekt liksom rak linje. Jag kommer inte behöva rätta till den här, ingenting. Och sen då så gör jag så här att jag nästan precis längst ut, inte riktigt. Jag ska förklara först och göra sen, annars kommer jag att fluffa upp. Men nästan precis längst ut så sätter jag tippen och drar in. Många gillar duttandet, ni vet, dutt. Jag gör inte det. Jag tror att ni får mer kontroll om ni gör det fort. Tush. Men då är det viktigt att veta vart man ska sätta då. Så efter att ni har gjort er rand, då sätter jag eyelinern här, ser ni? Och sen drar jag in den. Är ni med? Innan jag fyller i den här också så passar jag på att göra randen längs med ögat. Och då brukar jag bara lägga eyelinerpennan längst ner mot fransraden och dra eller dutta. För att ni ska få ner, det är liksom viktigt att ni får ner eyelinern hela vägen ner mellan era fransar. Annars kommer det bli ett glapp där som inte är så käckt liksom. Och sen lägger jag bara pennan liksom där jag vill ha det svart. Tjingeli-tjongeli så har jag en perfekt eyeliner. Ni kan givetvis göra den mycket kortare eller mindre eller tjockare vad ni vill. Men för att ni ska kunna se här ordentligt när jag visar, vilket jag hoppas att ni har gjort, så behöver jag göra lite större. Och här ser ni också då att när jag slappnar av, nu är jag så van så jag vet hur jag ska flytta mitt öga för att jag ska kunna komma åt. Men det här är alltså mig när jag slappnar av och ni ser att den ändå är utanför typ alla så här folds och mjukt som jag börjar få här med åldern liksom. Och det blir bara mer och mer med åldern. Då kommer den liksom gå ner mer och mer och mer. Och då blir eyeliner så här till slut. Därför är det så viktigt att man slappnar av när man gör eyeliner. Och jag är en firm believer att alla människor oavsett ögonform bla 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 kan använda en eyeliner. Alla kan det, alla kan ha eyeliner. En del får göra mer rakt ut så för att slippa guppet. En del får göra nästan lite neråt och så. Men ändå när allting liksom slappnar av och är färdigt så kan alla ha en eyeliner. Och så är enklaste sättet att göra eyeliner och den här pennan är kanon för det. Och där hör ni, så har ni en perfekt eyeliner varje gång med Makeup Source lilla liquid liner penna. Och jag gjorde också en liten tutorial specifikt för att se mer up close på min Instagram om ni liksom vill titta på den en till liksom lite snabbare eller lite mer så här, kunna ha den och sparad och kika på om och om igen. Så jag länkar den här nedanför också givetvis. Men nu då ska vi hoppa över till mascara. Och jag har två stycken mascara som jag tycker är grymma ifrån Makeup Store. Och man kan använda dem separat eller tillsammans. Det beror lite på vad man vill ha för resultat. Och två av mina favoritmascaror från Makeup Store är den vattenfasta mascaran. Det är en av få vattenfasta mascaror som jag faktiskt verkligen genuint tycker är vattenfast. Den har den här typen av pensel som vi har pratat om tidigare, som jag tycker väldigt mycket om. Alltså med små hårstrån eller fiberborste liksom. Men en mascara som jag tänkte att jag skulle lyfta lite extra, trots att det här är ett jättebra alternativ om ni vill ha vattenfast sommar, det är faktiskt den här. Jag får så himla ofta frågan om vad ska jag använda om jag har känsliga ögon. Och precis som allt annat när ni säger att ni är känsliga, så är det jättesvårt att ge er någon typ av rekommendation. För vad betyder känslig då? Jag har ju oftast ingen idé, jag har ingen aning om vad du är känslig mot. Med det sagt så är Makeup Store's Sensitive Mascara inte bara kanonbra. Alltså den är superbra liksom för er allihopa eller så. Den är bara
jag har upplevt att det är en av de bättre för människor som har rinnande ögon, irritationer, blir ofta röda och sånt. Ni får testa er själva, jag kan inte säga vad ni är känsliga emot, men den heter Sensitive Mascara, jag tycker att den lever upp till namnet. Och jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar, så jag hivar inte alldeles för mycket med mascaran idag. Men jag ville verkligen prata om det här för att jag får så ofta frågan om vad är bra om man har känsliga ögon. Och den här mascaran är superbra även på egen hand. Det är en ganska naturlig mascara. Det är därför jag säger att man kan kombinera dem om man vill. För att jag upplever också att den vattenfasta är väldigt trevlig också för känsligare ögon. Trots att jag tycker att vattenfasta mascaror ofta kan irritera en känsligare öga än annat. Men den separerar jättefint och gör fransarna otroligt fluffiga och långa. Och gör man det i kombination med att man böjer fransarna, så blir det ett superfint resultat. Nu ska jag ha lösögonfransar så att jag härjar inte för mycket med fransarna mer än att göra dem svarta idag. Men de är verkligen super, superfina. Och Makeup Store gör bra mascaror. Alltså de gör bra i väldigt mycket. Men det är just den här för känsliga ögon. Det tycker jag inte alls. Sen tänker jag att jag poppar på inget mindre än Sophisticated från Makeup Store. Och alltså jag har den roligaste historien. Jag brukade ju då vara butikschef på Makeup Store på Vallgatan i Göteborg. Och jag hade en kund, en helt fantastisk söt kvinna, så trevlig och så duktig, som kom in, alltså jag vet inte hur många gånger i månaden. Och du vet, jag köpte så här alla Sophisticated som jag hade. Och jag kan inte sluta tänka på henne när jag ser de här fransarna. Alltså, och sen du vet, så slutade jag en dag och sen träffade jag aldrig henne igen. Och det är så spännande hur livet är så konstigt, hörni. Så, men alltså jag kan inte sluta tänka på henne när jag tänker på de här fransarna. Och de här är super super fina. De är väldigt, väldigt neutrala och så. Alltså de ser kanske mörka och burriga ut nu, men de är jättelätta att sätta på. Och de är väldigt smickrande på typ alla ögonformer. Så det är en riktig 10 poängare faktiskt när det kommer till fransar. Använder också alldeles för lite, borde använda betydligt mer än vad jag gör. Nu använder jag i alla fall min, jag har en sån där Makeup Store, ni vet, eyelash applicator. Så jag ska ta upp den här nu först ur förpackningen. Och sen så poppar jag på det på ögonen innan vi fortsätter. Och givetvis så ska vi ju då kolla på de här fransarna, de är så himla fina. Givetvis ska vi ju sluta hela sminkningen med en setting spray. Och jag kör ju då ett lager till av den svarta, alltså den matta. Misten är så fin. I love it. Och sen i alla fall så ska vi ju då göra lite läppar. Och Makeup Store har ju grymma läpppennor och grymma läppstift. Men jag måste ju testa de här, och de här är helt nya. De här har inte jag testat överhuvudtaget. Det här är alltså deras 4 stycken nya läppoljor och jag ska givetvis testa, eller i alla fall swatcha allihopa innan vi testar dem på läpparna. Alltså, jag älskar när saker är plastade, men när man har naglar alltså, it's not easy getting shit off. Så är det med det. Okej, 4 stycken färger, vi har alltså peach, vanilla, lemon och raspberry. Undrar om det är dofterna eller om det är, låt oss bara se då. Jag kommer ju kunna avgöra om det är vanilj direkt, kan jag säga. Åh! Smaken. Oj, oj, oj. Okej, jag ska bara se här. Det känns som att de är väldigt translucent. Oh, jäklar. Det här var alltså vanilla, väldigt loose. Det här är, åh, lemon. Okej, de har definitivt lite färg, men det är ju inte mycket alltså. Jag tror att man kan välja vilken man vill ha utifrån, åh, peach, vilken doft man gillar. Eller smak. Ska jag slicka på min hand sen för att ta reda på. Och raspberry, åh. Okej, de har definitivt lite färg. Jag vet inte hur mycket ni ser det, men de har definitivt lite färg. Och jag tror att speciellt om man har en speciell underton, alltså man är väldigt varm eller väldigt kall, så kan man då välja lite utifrån det. Att inte är de läckra. De smakar ingenting, ja. Alltså ingenting man tar i, tror jag. Smakar lite grann, lite sött, inte jobbigt. Vi ska se när jag har det på läpparna. Jag tar bara en, jag tar vaniljen för att ni vet ju att jag är en sån jävla vanilj hoarder alltså. Ah. Okej, jag kan säga att det definitivt är en olja. Många döper ju bara vanliga läppglans till läppoljor. Det är skillnad. Och vad är skillnaden? Läppglans är oftast mer kladdiga. Oljor är tunnare och lättare.
och den här känns jättetunn och jättelätt. De har ofta samma typ av glans, men oljor är mer vårdande. Kom ihåg att det fortfarande är en kosmetisk produkt, så att det är fortfarande målet att det ska vara snyggt framför, liksom att du ska få återfuktade läppar. Men en läppolja kommer att mjukgöra dina läppar betydligt mer än vad ett läppglans kommer göra. Och den här är så tunn och fin. Smakar typ ingenting. Inget störande överhuvudtaget i alla fall. Doftar lite grann, men det är typ redan försvunnit. Och den är superskön. Det här, hörni, det tror jag på. Låt mig testa dem lite mer. Men jag kan säga att jag tror på de här, och de är billiga alltså. Och som sagt, Margareta 20 ger er 20% extra på allt det här. Så ni kan ju få en riktigt bra deal på de läppoljorna alltså. Really nice. Nu, hörni, ska vi sammanfatta. Så är det någon hemlis då att jag älskar Makeup Store? Det är det inte. Kommer jag fortsätta älska Makeup Store? Med största sannolikhet skulle jag säga. Och jag är ju så himla glad att Lyko valde att köpa upp Makeup Store när de liksom stod at the edge of the cliff. Och I'm very excited about it. Det här är några av mina absoluta favoriter och såklart bästsäljare från Makeup Store. Kika in Makeup Stores sida här nu då. 20%, alltså jag länkar allting här nere, men 20% kan ni alltså få med Margareta 20, och jag hoppas verkligen att ni blir inspirerade och sugna efter den här videon. Tack så mycket för att ni kikade idag. Glöm inte bort att kika in mina länkar och sånt nedanför. Handla något roligt till dig själv, kanske mitt i sommaren. Och så önskar jag er en fantastisk dag, så syns vi igen snart.